Så det enda som jag tycker är lite jobbigt, jag är ju 48 nu liksom, det är ju efterfestandet. Och det är inte att jag inte hänger med folk, det är inte det. Det är att det går inte att festa på krogen när man är 48 och har en 17-åring själv. För att det finns ju massa 18-åringar på krogen, jag vill inte se vad de håller på med. Alltså jag fattar ju vad de håller på med, men jag vill inte se det när jag själv ska vara ute. Vet, man gör sitt gig, man vill slappna av med en 8-9 whisky, då vill man ju vara i fred liksom. Och så är det 18-åringar, och det är askul att det kommer 18-åringar på mina shower och sånt, men de ska fan inte vara på krogen. Alltså när jag går på krogen och det finns folk i min dotters ålder, känns ju för fan som att jag står och dricker shots på ett dagis liksom. Det är ju inte... Jag blir ju, och jag kan inte stänga av att jag är farsa. Jag blir farsa på stan liksom. Jag kan inte, och man hamnar ju på sådana ställen på mindre orter. Det är ju inte, alltså, för att det är bara det som finns öppet, så är det ett ställe, och där är det ibland massa 18-åringar. Det är ju inte att jag väljer det själv. Jag är inte ösnudgen liksom. Men ibland så hamnar man på sådana ställen. Men senast vi var i Örnsköldsvik, och så står vi, kommer vi in, två gubbar liksom kommer in, och så är det något så här, bolaget hade spelat, så det är bara massa 18-åringar på hela stället, och så vi två gubbar. Och så står en tjej, och hon är skitfull, ser precis ut som min dotter också. Jag kan inte slappna av. Så här, hur mår du? Men jag är rätt full. Jo, jag ser det. Fan, du måste ju åka hem. Jo, men jag bor 4 mil från stan. Ja, det är mitt barn. Ingen jävla plan överhuvudtaget liksom. Jag bara, men det här måste vi lösa. Hon bara, ja, men jag kan sova hos min kille. Perfekt, hon har en plan B. Det här är bättre än min dotter i alla fall. Men vad är din kille då? Nej, honom har jag tappat bort. Ja, såklart du har. Ingen plan A, tappat bort plan B. Och också hade hon tappat bort sina skor. Jag bara, fan, du har inga dojer på dig. Nej, jag vet, jag satt och målade tånaglarna på toa, och sen glömde jag skorna där, och nu är de borta. Ja, såklart de är liksom. Och så sa jag så här, men kan vi göra så här? Och det har ju bara för min skull liksom, att jag kunde inte slappna av. Så jag sa, kan vi göra så här, kan du sova hos din killes föräldrar? Är det liksom clearat, även om han inte är med? Ja visst, jag kan sova där. Bra, då gör vi så här. Jag betalar en taxi till dig, sätter dig i den taxin, och den kör hem dig till din snubbes föräldrar. Så att jag skulle få ha lugn och ro. Det var ju bara det handlade om. Det sa jag inte till henne såklart. Men hon bara, ah, vad snäll du är, så gör vi. Så vi går till vakten bara med den här tjejen. Och då ser man ju verkligen ut som ös liksom. Vad fan är det? Du får gå några meter framför. Men så går till vakten och säger, vi måste ha en bil till den här tjejen. Hon är rätt full, hon måste åka hem. Ja, ah, men vi är i Örnsköldsvik. Det kommer ta ett bra tag att få en taxi. Herregud, jag har varit i varenda håla i hela Sverige 1000 gånger om. Hur lång tid kan det ta att få en taxi liksom? Det kunde ta nästan 2 timmar. Det är ju 2 timmar när jag måste vara barnvakt också. För att jag har ju tagit mig an det här barnet. Jag kan ju inte, jag sket ju i 499 andra 18-åringar på stället som också var skitfulla. Men det här var liksom min dotter, blev det i mitt huvud. Så att jag ska ta hand om henne. Och då får ju jag liksom smygsupa, vilket jag ändå är hyfsat bra på. Så att när den här jävla bilen väl kom efter 2 timmar, då var ju hon nykter för länge sedan. Då var det jag som var full liksom. Var det dags för mig att åka hem? Så...